Gesicht am Usana, höchst in den Himmel, die du genau. Mina damer och herrar, välkomna till Sikta mot stjärnornas final 1997. Här är kvällens startfält. Som gruppen Take That, först ut Johan Fransson, Jan Lindberg, Anders Larsson, Henrik Göransson och Andreas Göransson. Som Skin i Skunk and Nancy, Carina Knutsson! Som Shirley Clamp, Maria McGee! Mats Almström som Jerry Williams! Magnus Nordlund som Joe Cocker! Jonas Törnblom som Magnus Uggla! Som Beach Boys ser vi Hans Öst, Ulf Jönsson, Bo Larsson, Peter Larsson och Ulf Esborg. Kvällens yngsta artist, Karin Mattisson som Helene Sjöholm. Anna-Mia Fast som Nene Cherry. Andreas Karlsson som George Michael. Ragnar Bolin och Niklas Karlsson som Supertramp. Och sist ut Cecilia Karlsson som Dolly Parton! Ja, där hade vi kvällens startfält på inte mindre än 21 personer. Någon eller några av dessa kommer om några timmar att höja segerobelisken i triumf. Och det är ni där hemma som avgör vem eller vilka. Jag är mycket välkomna till vår direktsända final av Sikta mot stjärnorna 1997 härifrån Victoriahallen i Stockholm. Förra året vann, som ni säkert minns, Robert Rankvist som Julio Iglesias. Han och många av våra finalister från 96 finns med oss ikväll. Jag säger mycket varmt välkomna till er. Och jag säger mycket varmt välkomna till en fantastiskt entusiastisk publik på 2000 personer. Och sist, men ändå inte minst, säger jag välkommen till tre välkända profiler. Vår jury! Bengt Palmers
och Lasse Andrell. Hej. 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 Välkomna ska ni vara. Tack. Det är tryggt att ha er här. Hörrni, hur känns det? Ja, det känns väldigt bra i alla fall för mig, får jag säga. Jag har gått och kollat här idag, därför att precis här där vi står, för väldigt länge sedan, vid sekelskiftet någon gång, då var det åker här och då sprang jag omkring här som en liten skitunge och kastade jordkoker på folk. Och så är jag tillbaka här nu några år senare och då är det mycket finare, måste jag säga. Åren går. Ja. Det syns inte på dig, ska jag säga. Kling? Ja. Jo, ikväll har ju vi i juryn absolut ingenting att säga till om, för det är ju ni där hemma som är vår jury ikväll och det är ni som bestämmer vem eller vilka som kommer att vinna den här kvällens omgång av Sikta mot stjärnorna. Allt ni behöver göra är att ringa in och rösta på just er favorit. Och allt ni behöver ha är en AXE-telefon. Skulle det vara så att ni inte kommer fram direkt, så lova att ni försöker igen. Det är ju dessutom så att ni då under kvällen kommer att presenteras för en rad olika telefonnummer. Vart och ett av dem är länkat till en av de tävlande artisterna. Varje samtal kostar 3,60 kronor att ringa. Och om ni redan nu har bestämt er för vem ni vill rösta på, så går det bra att ringa nu på direkten, för att telefonslussen är faktiskt redan öppen. Mm. Om det är så att ni blir osams om vem som ni tycker är bäst, så behöver ni inte börja slåss eller gömma telefonen i någon chipspåse någonstans, utan ni kan alltså ringa precis hur många gånger ni vill och vilken artist ni vill. Och alla fakta om hur ni ska rösta och hur det går till finns på text-tv på sidan 671. Och om ni ändå inte riktigt vet hur det går till, då får ni göra som jag brukar göra. Jag brukar nämligen fråga Bengt. Ja, och Bengt har då följande berättat att när vi gick igenom det här programmet igår, så sa vår älskade herr Holm att när juryn kommer in här och ni har pratat om det här allmänt tråkiga om ordningssakerna, så kan ni väl säga någonting roligt då, göra någonting roligt. På det föreslog jag då att jag skulle blotta mig, för det var väldigt länge sedan de gjorde i direktsändning. Det var som sagt väldigt länge sedan de gjorde i direktsänd tv. Lars Holm reagerade så att han bröt ihop i skrattanfall, och när han liksom tog sig ur det så sa han att ja, Bengt, om det är så att du gör det, så ska du få en årslön av mig. Jag har haft ett dygn på mig att tänka igenom det här. Alltså, med tanke på att julen står för dörren och man ska köpa en massa grejer, så alltså jag tycker det är... Bengt Palmes slår verkligen till. Vem kunde ana detta? Okej, det blir att börja extra jobba här. Tack, Jordi. Varsågod ner och sitt. Det finns förfriskningar att se. Ja, Bengt Palmers av alla alltså. Hade Anrell gjort hade jag inte varit så överraskad. Nej, det var kul. Hög tid alltså att starta årets final av Sikta mot stjärnorna. Och under kvällen kommer vi att få fräscha upp minnet med några tillbakablickar på höstens artistskörd. Så här såg det till exempel ut den 7 november. Weak as I am, no tears for you. Weak as I am, no tears for you. Deep as I am, I'm no one's fool. Weak as I am. When to hold on, when to let go, when to forget, and I let go.
jag hoppas det var så lätt som har det. When you knock down the street with a cloud at your feet, you're in love. För ett nyansrikt fångande av kraft, livsglädje och vemod. Kvällens vinnare, Take That! Ja, fem unga välsjungande herrar från Uddevalla fick den kvällen motta segertrofén. Här är de igen, nu som Take That! Yes, now it's time for me to give up this time. Got a picture of you beside me, got your lipstick marks still on your coffee cup. Oh yeah. Got a fist up your emotion, got a head of shattered dreams. Gotta leave it, gotta leave it all behind now. Whatever I said, whatever I didn't mean it. I just want you back for good. Want you back, want you back, want you back for good. Whenever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. You'll be right and understand. Want you back, want you back, I want you back for good. Unaware but underlined, I figured out the story. No, no, it wasn't good. No, no. But in the corner of my mind, corner of my mind, celebrated glory. But that was not to be. In the twist of separation, you excel at being free. Can't you find a little room inside for me? Whatever I said, whatever I did, I didn't mean it. I just want you back for good. Want you back, want you back. See, I want you back for good. Whenever I move on, just tell me the song and I sing it. You'll be right and understand. Want you back, want you back. I want you back for good. See, I want you back for good. Whenever I'm wrong, whenever I'm wrong, wrong and I sing it, it. You'll be right and understood. Want you back, want you back, want you back. See, I want you back for good. I guess now it's time that you came back for good. Jan, Henrik, Andreas och Andersson, Take That. Alltså, några grabbar, Take That, det var ju några riktiga flickidoler. Hur har ni hanterat ert idolskap efter delsegern? Vad säger du, Jan? Ja, inte riktigt. Det har varit så mycket idolskap att hantera överhuvudtaget, men... Så jag vet faktiskt inte riktigt. Men Anders, vet jag, du är så otroligt förtjust i den där... vad är det nu? Det är... Mamma Herreys gamla avlagda, eller vad var det? Lasse Andrell sa. Så du har velat köpa loss den för eget privatbruk, har jag hört? Ja,
dyra pengar. Ja, vad fick du ge då? 15 lök. 15 lök. Okej. Okay. Varsågod, sitt och förfriska er och njut av föreställningen. Vi har under hösten fått prov på stor musikalitet, men också träffat mycket färgstarka personer som till exempel vill att avliva gamla myter, uttrycka sig på ett mycket speciellt sätt via sitt kroppsspråk eller helt enkelt gett ett bra recept på en god sockerkaka. Fråga mig inte vad det här heter på norsk. Detta här är en banan. Ta sats liksom och ta klivet på ena bordet bara. Det är bara en, det är liksom bara ett ben. Puff. Och jag tänkte, jag hoppar till andra, jag hoppar till andra. Och det ligger jag emellan liksom. Mellan borden liksom. Fortsätter och sjunger och aftalar och flyger liksom. Nej, men jag är snäll. Jag vill bara ge dig ett litet prov. Aj! Och det är palmer och det är tjoho, Royce och Porsche och ska vi åka dit och... En älg. Två, tre. Det här verkar kul. Och börjar ju så här. Åh herregud, en björn, en björn. Två ägg. Rör ihop det med lite socker. Ganska rakt upp så. Okej. Tränar den armen också. Och med Herrens hjälp vispa ihop detta. Ja, så gör vi inte. Kom igen, Lasse. Ja, med här så. Bra. Och det gäller ju att ställa sig stabilt och yxa till så mycket som möjligt. Då tycker jag att då har man rätt attityd. Alltså. Yxa till? Ja, det är, jag försöker. Ja, vad ska man svara på en sån? No comments. No comments, sa Niklas Söjde, som var en Dean Martin i ett av våra program. Vi har inte bara vinnarna här ikväll utan också sex stycken speciellt utvalda artister, utvalda av vår jury. Bengt kan förklara lite närmare. Ja, alltså jag tjatade ju under hela säsongen om att förutom vinnarna i höstens sex program, vi skulle välja ut 4 stycken artister ytterligare att vara med i finalen. När vi, hur goda vänner vi än är, kom till den processen så visade det sig att det fanns så många att välja av. Så att vi kände att om vi skulle kunna få plocka med 6 istället skulle det bli ett bättre och ännu mer generöst program. Vilket vi fick lov till. Alltså är det 6+6 är lika med 12 tävlande artister här ikväll. En av dessa speciellt utvalda artister kommer nu. Hon heter Carina Knutsson. Här kommer hon som Skin i Skunk of MC. Said when I thought they went unheard, all of those harsh thoughts so unkind, 'cause I wanted you. And now I sit here, I'm all alone. So here's it's a bloody mess, tears fly home. A circle of angel deep in war, 'cause I wanted you. Weak as I am, no tears for you. Weak as I am, no tears for you. Deep as I am, I'm no one's fool. Weak as I am. What am I now? I'm loveless. Soft words I once owned. If I open my heart, there'd be no space for air, 'cause I wanted you. Weak as I am, no tears for you. Weak as I am,
Carina Knutsson som Skin i Skankan Hansen. Carina, du sa en sån otroligt kul sak till mig. Du berättade om din farmor. Vad sa hon när du kom hem efter förra giget? Farmor, hon sa så här. Jag hoppas du fick bra betalt för att se ut sonen. Hej farmor. Carina Knutsson, varsågod och sitt. Vi har inte bara pratat på kontoret, utan det har även sjungits och spelats en hel del även där. Och mina kompisar i akvariet och jag, vi var väldigt förtjusta och flera gånger också när vi bjöds på skönsång på både till exempel engelska, svenska och samiska. Om du vill kan du väl ge mig allt det där som kärlek är. Stanna i natt, kryp tätt intill, bara om båda av oss vill. Cecilia Karlssons bruna ögon när hon sjunger på samiska. Den andra av våra speciellt utvalda artister i afton, hon kommer nu. Hon heter Shirley Clamp och här kommer hon som Maria McKee. Shivers down my spine.
Brilliant som Maria McKee. Shirley, det gick jättebra. Du ser ut som Marion i Robin of Locksley. Den här låten är väldigt krävande att sjunga med falsettöverslag och låga toner. Har du förberett dig extra noga på något sätt ikväll? Ja, det kan man nog säga. Jag sjöng upp med våran sångpedagog precis nu innan också. Mm. Det gick jättebra. Ja, tack så mycket. Varsågod och sitt. Varsågod och sitt. Shirley Clamp! Under hösten har vi som vanligt kunnat se imitationer av popvärldens rock- och popgiganter i Sikta mot stjärnorna. En sådan kommer nu. Han heter Andreas Karlsson. Han gestaltar George Michael! Ah! Just det! Så skulle vi ha gjort om jag hade gjort det riktigt. Just det. Så här såg det nämligen ut i program 2. Han kommer snart. Manerad naturlighet och en kraftfull skörhet. Kvällens vinnare, Jerry Williams! Ja, där fick vi se Mats Almström ta emot segertrofén. Och jag annonserade ju George Michael alldeles nyss. Det var en så att han skulle ha kommit, men han stod precis som Bengt i kalsongerna där ute. Och jag fick i min snäcka stopp, stopp. Så vi går vidare. Pling, det är du. Ja, vi såg ju Mats som vann här som Jerry Williams. Och innan Mats går upp på scenen så ska han få en liten specialhälsning här från en kollega. Och den innehåller också ett väldigt hett tips. Men det förutsätter att man förstår stockholmska. Tjena Mats. Det var ju schysst att du gick till final. Och det är ju bara att hoppas att det blir ett bra gig i finalen. Och har du taskig medhörning så... Bra grej, du har sett handen bakom luren så där, då hör man sig själv i alla fall. Så jag bara hoppas att det blir ett schysst gig. Sen om man blir ett eller tre, det spelar ingen roll. Hej då. Ja, det blir ett schysst gig, jag lovar. För här, Mats kommer nog att ta till sig Jerkas råd. Och här kommer han nämligen som just Jerry Williams! Yes, I know how that the way we live is breaking your heart. And it don't help that I'm always away. Yet I know how that if down the side we just can't hide. How there's a feeling how that the loves are slipping away. I did I tell you that I loved you? I did I tell you that I need you so? I did I tell you that the sun shines wherever you go? I did I tell you that the stars shine out from the borders across the Rio Grande?
way, you should know. Did I tell you that I love you? Did I tell you that I need you so? Did I tell you that the sunlight, wherever you go? Did I tell you that the stars shine from the waters across the Rio Grande? I cast in heaven and said, I just follow you. And did I tell you? Tell you that I need you so. How did I tell you that the sun shines wherever you go? How did I tell you that the stars shine from the borders across the Rio Grande? I cast in heaven and said, I just called you. I cast in heaven and said, I just for you. Mats Sandström som Gary Williams. Ja, Mats. Jag har en liten gåva till dig, för jag ser du inte bara röstligt Jerry, utan du svettas lika oerhört. Här har du en specialnäsduk med Jerrys monogram på, specialdesignat. Varsågod. Oh. Keep it. Mats Sandström som Jerry Williams. Nu ska vi ta en liten kort paus och vi kommer då att lägga ut en skylt med telefonnummer kopplat till respektive artist. Har ni redan bestämt er, ring gärna. Börja ringa nu, telefonslussen är öppen. Vi ses snart. Kanon. Till vår direktsända final här i Victoriahallen i Stockholm. Och innan vi fortsätter programmet så ska vi låta Bengt Strippen Palmers berätta lite om röstningsförfarandet. Ja, glöm inte bort där hemma att ikväll är det ni som är jury. Vi är helt entlediga från det som ni redan har märkt. Genom att ringa och rösta på er favorit här ikväll så är det ni som bestämmer vem som vinner finalen 1997, som alltså går av stapeln i detta nu. Telefonslussen är redan öppen och vill ni bekanta er med telefonnumren eller andra saker om till exempel startfältet, så går det bra att titta på text-tv-sidan 671. I program 5 fick vi uppleva något som bara är möjligt i Sikta mot stjärnan, nämligen mötet mellan svensk musikal i världsklass och glittrig 70-talsdisco. Men notera den totala förvirringen vid prisutdelningen. I'm a joker, I'm a smoker, I'm a midnight toker. Vem ska känna min hon och sedan förlåta? Friden i själen, ja, vem skulle skänka mig den? Vem skulle så ta emot mig till slut?
För uttrycksfullhet och skärpa i en unikt klingande vik av det stora musikhavet. Kvällens vinnare, Joe Cocker! Magnus Nordlund plockade hem segern denna kväll. Här är han tillbaka just som Joe Cocker! Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, 'cause you don't love me no more. Every time I call you on the phone, some fella tells me that you're not at home. Unchain my heart, set me free. Unchain my heart, baby, let me be. Unchain my heart, 'cause you don't care about me. You got me sort of like a melon cake, but you left my love golden ways. Unchain my heart, set me free. I'm under your spell, like a man on the trance, baby. Oh, but you know damn well that I don't stand a chance. Unchain my heart, unchain my heart, let me go my way. Unchain. Som Joe Cocker. Magnus, du berättade en ganska kul grej förut om din lilla dotter uppe i Råneå. Berätta med anledning av det här. Ja, min lilla älskling där uppe, Ida, hej förresten. Jag har ju repat låtar rätt mycket då hem. Så står hon så här då, framför spegeln. Change my heart, change my heart. Tycker jag är rätt gulligt faktiskt. Magnus Nordlund som Joe Cocker. Ja, Lasse Anrell, din roll i juryn är ju att vara kritiskt granskande. Och det är du med råge. Så mycket med råge så att många av tittarna skriver en del hatbrev till dig. De kallar dig för en riktig elaking. Kommentar?
Ja, det där tycker jag bara är skitsnack. Jag tycker... Jag tycker att jag har blivit alldeles för snäll på senare år. Till och med min mamma tycker att jag har blivit mesig faktiskt. Vi tittar på det här. Nej, han är ju elak. Det vet jag ju redan. Så att, jag är inte ett dugg nervös. Det är du inte. Nej. Nu är väl det här programmet på allvar på väg att spåra ur riktigt. Du är det finaste, ja. Kärleken är vårt stund på jorden. Herreys, kom tillbaks. Allt är förlåtet. Det var det här jag menade med att jag befarade att det skulle bli ganska illa ikväll. Men inte ens jag kunde ana att det skulle bli så här fruktansvärt illa. Han kan inte sjunga. Och det kan ju inte du heller. Nej, jag tyckte det här var bedrövligt. Det var ganska likt och jag kan säga jag led varje sekund. Lite korkat. Det handlar på något sätt om att låta som att man har så oändligt få hjärnceller igång som möjligt. Och det tycker jag du lyckades finfint med. Det är mig vetligen den enda gruppen som blir mycket, mycket, mycket bättre om man stänger av ljudet. Den andra frågan är varför uppträder de i pyjamasjackor? Det undrar jag också över. Ja, för en gammal sur kritiker så är det här ett eldorado naturligtvis. Jag hade tänkt börja säga någonting om ditt hår, att du ser ut som en afghanhund som har fastnat i hårtorken eller sånt där. Men jag tyckte det var för lättköpt, för jag tyckte du ser ut som en pudel också. Vi är trötta på en tv-pratare som verkar leva efter Arne Ankas ordspråk. Att tänka innan man talar är som att torka sig i röven innan man skiter. Ja, det här var inte bra kan vi konstatera direkt. Han är så barnslig, han är sur. Är han sur? Han är sur. Ingen tycker om mig. En sur gammal kritiker med lite självdistans trots allt. Vår nästa artist uppträdde för första gången offentligt förra fredagen. Det var första gången han uppträdde inför en stor publik. Här är han igen. Han heter Jonas Törnblom. Han kommer som Magnus Uggla! Efter maten och läser bland citaten i raden utan skvallermagasin. Där vimlar vokalister, skådisar, artister som älskar visa upp sitt fula flin. Samma snitt har det som styltar på varje premiär. För är det fritt, då kan du ge dig fan på att de är där. Illa, jag mår illa då fröken Christer snubblar till och råkar spilla. Så att du Bindefält får sås på kragen över magen. Usch vad jag mår illa, jag mår illa av att se Alice laga råbiff med Camilla. Och se jag Bruno Malou och Kasimi, då går min gräns för vad jag pallar med. Då slänger jag svensk dam. Det bästa exemplaren är när kärleksparen ska visa dyra villa med ett rum. Ja, hela allmänheten ska dela härligheten när paret lagar mat och badar skum. Efter en tid, då har familjelyckan plötsligt ebbat ut. Hon blir gravid och via pressen tigger pengar och gör slut. Jag mår illa när Emilio står och kysser sin Pernilla. Om jag ser en sniken Annuhagen skriker magen. Usch vad jag mår illa, jag mår illa då Björn och Jannike ska bråka om den lilla. Och ser jag Sejlitz med lammkött på fest vingla i, då går min gräns för vad jag pallar med. Då vänder sig min mage ut och in. Den värsta skandalen är schlagerfinal där menlösa får visas upp varenda år med sina nyvunna flammor. Presskåta mammor som inför fotografer står och ger autografer. Illa, illa, jag mår illa när två finska systrar inte kan stå stilla.
när jag ser Orup upp i Märsan fria till Sofia. Mår jag riktigt illa, jag mår illa när Lotta Engberg står i rasset vid sin villa. Och Axel Körberg överläggs ett jäsa med pudrad näsa. Får mig att må illa, jag mår illa när Arja Sarja visar upp sin franska frilla. Och när sen Henning Penning ger slager debut, då går min gräns för vad jag pallar med. Då lägger jag en pizza och går ut. Jonas Holmbom som Magnus Uggla. Bra jobbat. Du är lika anfall som förra gången. Du träffade Magnus igår. Ja, det gjorde jag. Ja, var det ett trevligt möte? Det var mycket trevligt. Han är faktiskt en mycket trevlig kille. Det är det, va? Ja, och så fick du glasögon och allting. Ja, han lämnade över ett par schyssta briller till mig med. Tack Magnus för din... Magnus Uggla, Jonas ska säga. En massa söta tjejer har förstås förekommit. En massa söta tjejer har förstås förekommit under höstens omgång av Sikta mot stjärnorna. Och ibland så har både Lasse och Bengt haft lite väl svårt att koncentrera sig på grund av alla bara magar och djupa urringningar, som i program 4 till exempel. Att i samma program förekom ett par dansare i små linnen och en kille nästan bar överkropp. Det tänkte inte jag alls på. Jag bedömer bara det rent musikaliska. För en musikaliskt infallsrik och stämningsskapande attityd. Kvällens vinnare, Beach Boys! Plats på scen för Hans Öst, Bo Larsson, Ulf Gregorsson, Peter Larsson och Ulf Esborn som Beach Boys! You know.
tambourine. Wah, bah, bah. Peter och Ulf som Beach Boys. Jag måste fråga dig, Hans. Såg ni Beach Boys på Ullevi 91? Nej. Och ändå ni göteborgare? Ja. Bra ändå. Vi var på fotboll. Ni var på fotboll. Tack Beach Boys. Tack för ett jättebra jobb. Tack så mycket. Hallå. Hallå Lasse. Hallå. Ja. Det går ju jättebra. Tycker du det? Ja, jag tycker att det går jättebra. Jag tycker du är jätteduktig på att göra intervjuer. Ja, men jag är jätteglad för det, tack. Men det har inte alltid gått lika bra, kan vi ju säga. Jaså? Jag har nämligen varit och tittat lite i bandarkivet och hittat några exempel på när det går väldigt mycket sämre, kan jag säga. Varsågod och titta. Hej och välkomna. Hej och välkomna. Hej och mycket välkomna. Hej och mycket välkomna. Alltså, hej och mycket välkomna. Du har... Bland annat vet jag haft en del... Fan, nej, vi får bryta här. Jag hittar inte pappret. Nej, vi får bryta här, va? Snart är det dags för Sikta mot stjärnorna och då får ni träffa fem nya artister som alla har chans att gå till vårt stora... Kom igen. Borta. Resultatet och mer information så finner du på text-tvs TV4. Saxtrama hacka. Det är ju på ett helsike. Så tror du att du gissar kan vem som strössar kan ha hajda jävla vad det säger upp sig nu. Vi stoppar där. Vi tar den igen. Hur ska det här gå? Vår andra kvinnliga gäst för i Ashton afton. Förlåt. Vi tar den. För i afton. Jag slutar att drucka den här mellanölen. Redaktionen. Är det här juryns ordförande Lars Harrell? Är det Holm? Ja, Holm här. Vad bra. Jag har hört av vår eminenta producent att ni inte kan komma överens om... Det var ju, du skulle ju inte säga så, ditt pucko. Vad skulle jag säga? Jag ska... För fan, vilket bladder. Men så har du chansen att vinna övernattningbiljetter till den direkt... Anna, vad tror du om så här? Ni har just sett fredagskvällens fem artister. På fredag ser ni dem igen klockan 8. Jag slutar att drucka den här mellanölen. Förlåt, nu kör vi. Sista gången nu. Nu sitter den. Och den tar vi en gång till, eller hur? Resultatet och mer information finner du på text-tv 4. Är det bara för jag går? Tro. Sista försöket. Och mer information finner du på TV4s text-tv sidan 671. Ja, det var en klassiker. Ja, det är dessa stunder man börjar fundera på sitt yrkesval. Det är nu dags för kvällens yngsta artist. Hon heter Karin Mattisson. Hon kommer ifrån Vadstena. Hon är bara 17 år. Här kommer hon som Helene Sjöholm! Tack.
tanken svindlande framför mig gapar en avgrund. Hela mitt väsen gör uppror och vill säga nej. Frågan är väckt och nu darrar min själ inför svaret. Att du inte finns till, fast jag trodde på dig. Vem skulle hjälpa mig ut här där livet är ute? Vem skulle ge mig den kraften som jag måste få? Vem skulle trösta mig? Jag är så liten på jorden. Om du inte fanns till, ja, vad gjorde jag då? Nej, du måste finnas, du måste. Jag lever mitt liv genom dig. Utan dig du måste, hur kan du då överge mig? Jag vore ingenstans, jag vore ingenting om du inte fanns. Aldrig förut har jag haft i tal eller tanke det lilla ordet som skrämmer och plågar mig så. Ordet är om jag bett alla böner förgäves. Om du inte finns till, vad ska jag göra då? Vem skulle känna min ord och sedan förlåta? Friden i själen, ja, vem skulle skänka mig den? Vem skulle så ta emot mig till slut efter döden? Om du inte fanns till, vem tog hand om mig sen? Nej, du måste finnas, du måste. Mattisson som Helen Sjöholm. Karin, jag har i min hand ett telegram. Jag ska läsa det för dig. Karin, stort grattis till finalplatsen och till ditt framträdande med Du måste finnas. Lycka till ikväll och inte minst i framtiden. Hälsningar, Helen Sjöholm. Tack så mycket. Ja, det här är ju som sagt var fjärde säsongen för Sikta mot stjärnorna. Och tanken svindlar lite lätt när man räknar ut att vi under den här tiden har presenterat inte mindre än 195 olika artister. Man undrar var alla talanger kommer ifrån egentligen. De talanger som kom till oss under det första programmet den här säsongen, de imiterade The Cardigans, Barbra Streisand, E-Type, Supertramp och också Nene Cherry.
Texas, 'cause everyone's a millionaire. För glädje, energi och ett stramt porträtt av en livshållning. Kvällens vinnare, Nanny Cherry! Segertecken och små, små skutt av glädje när Anna Mia Fast vinner som Nanny Cherry. Här kommer hon igen just som Nanny Cherry i Buffalo Stance! Kort vet jag när vi pratade sist. Hur har det gått? Det har inte gått så jättemycket bättre då. Men jag arbetar fortfarande på det. Du jobbar på det? Ja. Anna Mia Fast. Hörrni, vi har sett nu 9 av våra 12 första finalister. Vi tar en kort paus nu. Vi hänger ut skylten med telefonnummer kopplat till varje artist. Och ni ringer på bara. Så vi är snart tillbaka. Hej så länge. Och ni alla mycket varmt välkomna tillbaka till den direktsända finalen av Sikta mot stjärnorna 1997 härifrån Stockholm. Vi har nu sett 9 av våra 12 finalister. Återstår alltså den 10:e. Här kommer han. Han heter Andreas Karlsson. Han kommer som George Michael!
Andreas Karlsson som George Michael. Andreas, ikväll är mustaschen äkta, får jag känna. Intressant. Ja, halva i alla fall, va? Ja, hur länge har du odlat? Ja, det går väl en tiondels millimeter per år ungefär som den växer upp på mig. Okej. Okay. Andreas Karlsson, tack. Varsågod. Hopping, det är dags för dig. När våra artister har hamnat på kontoret inne hos Lasse så har de visat prov på en massa dolda talanger, sånt som de alltså inte visar upp på scen. De kunde till exempel både sy och vinka och snurra på pinnar. Men det jag kommer ihåg allra bäst, det var när Magnus Nordlund imiterade Sten och Cederhög. Ja, lite grann kan man sitta i, vet du. Inga problem. Ja, nu är bara att applådera. Det är lätt för Lasse att sitta i en riktigt smörjobb bara. Sitter och flockar i papperna. I knew it, Manuel! Right. Det gör jag. Måste ha ett hårstrå. Det har man alltid. Kör lite stämningsmusik. Så måste man ha en nål som man alltid har. Trär man ihop dem så här. Så gör det lite ont, stick till lite. Med två händer, ja. Ja, med
Två valkiga fingrar. Ja, vi har kul på jobbet, som Bengt Anders brukar säga. Våra nästa artister kommer från Stockholm. De heter Ragnar Bolin och Niklas Karlsund. Här kommer de som Supertramp. She's the only one I got. Not much of a girlfriend, I never seem to get a lot. Take a jumbo, cross the water, like to see America. See the girls in California, I'm hoping it's going to come true. But there's not a lot I can do. Hey, could we have kippers for breakfast? Mommy dear, mommy dear, you gotta have him in Texas, 'cause everyone's a millionaire. I'm a winner, I'm a sinner, do you want my autograph? I'm a loser, what a joker, I'm laying my jokes upon you. Well, there's nothing better to do. A girlfriend, I never seem to get a lot. What you got? Not a lot. Take a jumbo, cross the water, like to see America. See the girls in California, I'm hoping it's gonna come true. But there's not a lot I can do. Karlsson som Supertramp. Jag måste fråga dig, Ragnar, du är kyrkomusiker. Händer det att ni någon framför Supertramp i kyrkan? Inte så ofta, kan jag säga. Kanske vore någonting att tänka på? Kanske. Ja. Tack ska ni ha för ett jättefint jobb. Och jag lämnar över till Arell. Ja, i program nummer 6 förra fredagen alltså, så var det dags för ett av de här märkliga artistmötena som bara finns i det här programmet igen. Det var nämligen dags för två fullständigt misslyckade sexsymboler att träffas. Magnus Uggla och Dolly Parton. Sleep at night. Yeah, you're in.
huset i Pernilla. Om jag ser en sniken annuvhagen skriker magen, usch vad jag mår illa, jag mår illa. Då Björn och Jannike ska bråka om den lilla. För att ha sjungit mycket, mycket likt kvällens vinnare Dolly Parton. Ja, juryns motivering löd som programmets gyllene regel är för att ha sjungit mycket, mycket likt. Ända uppifrån Kiruna kommer hon, Cecilia Karlsson som Dolly Parton! Getting stomach to the kitchen, pour myself a cup of ambition and yawn and stretch and try to come alive. Jump in the shower and the blood starts pumping. Out on the street, the traffic starts jumping to folks like me on the job from 9 to 5. Working 9 to 5. Just a step on a boss man's ladder, but you got dreams he'll never take away. You same boat with a lot of your friends, waiting for the day your ship will come in, and the tide's gonna turn and it's all gonna roll your way. Working 9 to 5, what a way to make a living, barely getting by. It's all checking and no give, they just use your mind, and you never get credit. It's enough. It's a rich man's game, no matter what they call it, and you spend your life for the money in this pocket. 9 to 5, what a way to make a living, barely getting by. It's all checking and no give, they just use your mind, and they never give you credit. It's enough. Cecilia Karlsson som Dolly Parton. Cecilia, du sjöng så vackert för oss på samiska på kontoret. Kan du jojka också? Nej, tyvärr, det kan jag inte. Jag kan sjunga på samiska men inte jojka. Jag kan inte heller jojka, men jag kan jodla. Hola, lady, lady, lady. Tack! Och nu ska du titta på en snabb genomgång. Vi har sett samtliga artister. Nu är det ni som ska rösta på våra artister. Vi visar en skylt med telefonnummer, nummer kopplade till respektive artist. Varsågod och titta här. Oh,
är illa. Jag mår illa när Emilio står och kysser sin Pernilla. Om jag ser en sniken annuvhagen skriker magen. Usch vad jag mår illa. Jag mår illa då Björn och Jannike ska bråka om den lilla. Och nu kan ni ringa på era favoriter ända fram till klockan 22:25. Vi lämnar nu över till TV4:s nyheter, men är tillbaks 22:40. Häng med då! Ja, då är ni mycket varmt välkomna tillbaka till den direktsända finalen av Sikta mot stjärnorna och den spännande upplösningen. Här i Victoriahallen i Stockholm stiger nu spänningen. Det känns i luften. Bakom mig har jag 12 finalister med förmodad ganska så hög puls. Och de ser fram emot att se vilka ni där hemma har röstat fram. Och innan vi avslöjar detta så ska Lasse säga något. Ja, alltså just nu håller man på att räkna färdigt siffrorna. De behöver några minuter till. Och därför så är det en stor glädje för mig som juryns speciella ballettchef att introducera ett alldeles eget dansnummer för Sikta mot stjärnorna balletten. Vi ska få se 8 mycket speciella tomtar och vi ska få se dem dansa Jultomten kommer till stan. Varsågoda! Thank you.
watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Oh yes he is. Oh yes he is. He's making a list. He's checking it twice. Checking it twice. Gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows if you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Better watch out. Better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Oh yes he is. Oh yes he is. Oh yes he is. Santa Claus is coming to town. To town. To town. Ja, den värmande heter det, applåden var våra dansare minst sagt värda. Och jag vill också ge en liten egen applåd för vår koreograf Ragne Söderlunds synnerligen smakfulla koreografi. Vi har nu obelisken på plats. Den står där och glittrar och glimmar och snart är det dags. Men Bengt och Pling, lite mer information till våra kära tittare. Ja, det är ju så att nu är telefonslussarna definitivt stängda. Och vi kan alltså konstatera att medan vi har fått njuta av en fantastisk show här i Victoriahallen och överallt i landet på olika tv-apparater så har inte mindre än över 500 000 personer ringt. Vi har alltså fått över en halv miljon telefonröstande. Och för att bygga upp spänningen riktigt ordentligt ska vi nu presentera de sex tävlande som har fått flest röster. Nu stiger alltså spänningen här inne i Victoriahallen och i det här kuvertet så har jag namnet på de sex artister som har fått flest röster av vår eminenta jury för kvällen, det vill säga ni där hemma. Alldeles strax kommer Lasse att ropa upp dessa sex artister på scenen, men jag vill poängtera att det då är utan inbördes ordning. Och en sak som är viktig att komma ihåg är att alla övriga artister har kommit på en delad sjunde plats. Varsågod Lasse. Tack så mycket. Trummor! Här har jag kuvertet. Där sitter våra finalister. Jag ska nu sprätta upp detta kuvert och jag betonar, precis som Pling sa, att detta sker utan inbördes ordning. Den artist som av er hemma har fått mest röster som första, som jag kallar upp, är Magnus Nordlund som jordkanker! Vår nästa artist uppe på scen heter Karin Mattisson som Helen Sjöholm!
nästa artist upp på scenen heter Jonas Törnblom som Magnus Uggla! Jag mår illa, då röken kister sulla till och råkar spilla. Så vinner fem folk som står kragen över magen. Upp vad jag mår illa. Tre artister står, ni ser rätt glada ut. Jaha, minst sagt. Jag har tre kvar. Tre kvar. Jag kallar upp Mats Almström som Jerry Williams! Grattis! Återstår alltså två. Bara jag vet vilka. Jag säger nu att välkommen upp på scenen och ta emot folkets jubel. Cecilia Karlsson som Dolly Parton! Ja, nu är till och med jag nervös fast jag vet vilka som är och vem som kommer här. Jag säger så här. Välkommen upp på scen som sjätte och sista artist till den sista omröstningen. Henrik Andreas, Johan Jön och Anders Intäkter! Och så får jag be vår eminenta jury att kliva upp här och deltaga i prisceremonin. Och därmed så ska vi låta Dr. Palmers ta ordet. Ja, jag ska då läsa upp vilken av dessa artister som av telefonröstarna, det vill säga er där ute, har placerat sig på sjätte plats. Nämligen med 38 540 röster. Nyss uppropade Johan, Jan, Anders, Henrik och Anders. Take that! Nu sprättar jag upp kuvertet som innehåller den artist som har kommit på femte plats med 40 025 röster. Mats Almström som Jerry Williams! Jag sprättar upp kuvertet som ger oss svaret på vem hamnade på fjärde plats med 47 829 röster. Jo, Jonas Törnblom som Magnus Uggla. Kära publik, mina damer och herrar, är det spännande eller spännande? Vi har alltså nu kommit till bronsplatsen, nummer tre, och jag sprättar upp den nu. Och vi har alltså på tredje plats i siktafinalen. Sikta mot stjärnorna-finalen ikväll med 82 575 röster. Karin Mattisson som Helene Sjöblom! Mm.
artister kvar. Joe Cocker, Dolly Parton. Märkligt nog, bägge två långt, långt, långt upp i Norrland. Norrland har verkligen bingo ikväll. Ja! Och för mig återstår det av traditionella skäl att lämna över till Lasse Andrell. Är det jag nu? Nu är det du. Ja. Där. Oj. Okej. Två är kvar. En är vinnare. En är tvåa. Tvåan har fått 101 924 röster. Ettan har fått 111 265 röster. Vinnaren i 1997 års Sikta mot stjärnorna, Cecilia Karlsson som Dolly Parton! Jag har fått 1997 års vinnare av Sikta mot stjärnorna. Långt upp i Norrland, högst upp i Kiruna, åkte hon ner, Cecilia Karlsson, och vann som Dolly Parton. Berätta, hur känns det? Jag är helt överväldigad. Det här är långt över mina förväntningar. Jag önskar bara att mor och far hade varit här. Att mor och far var här, det är din högsta önskan. Ja, att de hade varit här i publiken. Men de sitter säkert hemma, vinka åt mor och far. Ja. Vi ska inte glömma bort den fantastiska prestationen som Magnus Norlund gjorde som tvåa! Magnus Norlund som Joe Cocker! Cecilia, den här är väldigt tung. Håll den försiktigt. Innan vi hör Cecilia sjunga vinnarlåten naturligtvis, så ska vi som vanligt, brukar jag säga den här tiden, kalla upp TV4s programdirektör Lasse Weiss. Mycket välkommen. Här kommer Lasse. Hej Cecilia. Jag ska på TV4 så på hela svenska folkets vägnar. Vi har förberäckat det pris, den gåva du ska få. Och det är en resa vart du vill i världen till din favoritartist. Och jag förmodar att det är Dolly Parton. Ja, det är hon. Ja, man vet det. Det kanske är andra figurer som också kan göra sig på honom. Ja, men hon är nog bäst just nu i alla fall. Jag är oerhört glad. I det här kuvertet så får du bekräftelsen på den där resan. Jag kan berätta för dig att ganska nyligen så var jag i Los Angeles. Var på en restaurang och satt bredvid Dolly Parton. Hon sjöng ju inte just då, men hennes röst var väldigt klar och väldigt tydlig i lokalen, kan man säga. Jag kan också säga att hon hade minst dubbelt så långa naglar som du har, men hon var bara hälften så vacker. Grattis. Tack Lasse Weiss. Tack Lasse Weiss. Nu vet jag att vi ska kalla upp alla våra sjunde platser. De har gjort en fantastisk insats, skapat en nationalklubb. Välkomna upp. Och låt det så bara för mig att låta Cecilia Karlsson som Dolly Parton sjunga vinnarlåten 9 to 5. Och därmed också i vår kommer att representera Sverige i Amsterdam på den stora europeiska finalen. Stor applåd för Cecilia Karlsson som Dolly Parton! Ja! Yeah!
to the kitchen, pour myself a cup of ambition, and yawn and stretch and try to come alive. Jump in the shower and the blood starts pumping. Out on the street, the traffic starts jumping with folks like me on the job for 9 to 5. Working 9 to 5, what a way to make a living, barely getting by. It's all taken and no given. They just choose your mind and they never give you credit. It's enough to drive you crazy if you let it. 9 to 5, for service and devotion. You would think that I would deserve a back promotion. Want to move ahead, but the boss won't seem to let me. Shadow. You're just a stiff on a boss man's ladder, but you got dreams he'll never take away. Same boat with a lot of your friends, and through the day your ship will come in, and the tide's gonna turn and it's all gonna roll your way. Working 9 to 5, while you wait a minute, living barely, use your mind, and you never give you credit. They just use your head, and they never give you credit. Don't you?